Ja, det är sista dagen på glaciären. Dimman har kommit, det är kallt. Det blåser. Lasse fryser om händerna. Ska jag ta film? Nej, jag tar film. Ja, du filmar. Ja. Ja, jag fryser om händerna. Det är jättehärligt. Som vanligt, fantastiskt. Det är fantastiskt. Fantastiskt på glaciären. Kom igen nu grabbar! Jobba nu! Juhu! I wish that I could fly into the sky so very high, just like a dragonfly. I fly above the trees, over the sea. Jag är jävligt pigg, men jag har så ont i mina lår så det är helt skadat. Jag har ju sprungit upp för sladdmingbacken och då gör man ju ett riktigt juniormisstag och springer ner också. Sista passet i Ramsau med gena vid över berget från rullskidbanan till hoppbacken. Sen är det ner på låg höjd igen. Kyssat!